börja med att erinra om detta vad ordet bön står för i våra översättningar, det vill säga det är närmast Nya testamentet, naturligtvis. Det blir det då det grekiska termen som det blir talat om också. När det gäller hebreiskan så är det ju så att de grekiska termer som vi har i Nya testamentet, det är inte bara översättningar, i varje enskilt fall översättningar utav hebreiska termer. Genom att svenska språket är så pass fattigt på synonymer så har inte det är många olika ord som i hebreiskan och grekiskan som har kommit att översättas med bön, därför att han inte hade eller orkade skapa tillräckligt med nya ord för att motsvara grundtext. Nu är det egendomliga det att detta på så rikt utrustade grekiska språk som således skulle kunna tänkas ha synonymer tillräckligt. Kunde inte motsvara hebreiska. Jag skulle där tala om bön. Den innebär bland annat vördnad för Guds ord. Det förekommer inte så sällan att man som läser under tiden får höra ett sådant påstående som att hebreiska är ett ordfattigt språk som således är smarklumpigt. Och detta förutom sådana där påstånd som förekommer är ju ofta fullkomligt felaktiga, alltså inte bara felaktiga utan raka motsatsen till det verkliga förhållandet. Alltså, om vi tänker på det språk som anförs och som ordrika så är det ju nuvarande till engelskan. Det är rikt ordförråd alltså, så har vi ju annan tid, arabiska och så grekiska. Men utav alla de språk som vi har att göra med och som man överhuvudtaget känner till, som jag har mött åtminstone, så är hebreiskan det ordrikaste, det med det största ordförråd som något, ja, alltså som något språk som jag känner till. Maven känner något som jag talar med det själv. Jo, allvarligt talat så är det så. En utomordentligt stort ordförråd. Vidare är det ett så fint språk i frågan om att kunna ge lite nyanser, inte bara i frågan om ordförråd, utan syntaktiskt. Nåväl, om vi nu till en berättar på det här. Då var jag skulle säga att grekiskan, inte ens grekiskan hade synonymer så det räckte till
för det hebreiska termen. Och nu är det klart att det kommer också det till att hebreiskan hör ihop med den heliga skriften och med inspirationen. Och att därför också verkligen blir ett himmelens språk, eller gudomligt språk, heligt språk. Träffande bön så är då är det allmänna ordet tefilla. Och så som det är i så många språk som är rikt oförråd så har det ändå dubbel användning. Alltså det är då detta hebreiska ordet tefilla, tefilla. Och detta har då dels en vidsträckt mening. Betyder alltså all slags bön och gudstjänst överhuvudtaget. Och dels är det en alldeles speciell form av bön, eller en alldeles speciell bön i gudstjänsten. Alltså detta enda ordet förstår för både allmänna insträckt mening och speciell mening. Och man kan fråga sig då varför när man har ett språk med så rikt ordförråd och en möjlighet till synonymer skulle har man då fått ett och samma ord i två användningar, dels den allmänt sammanfattande, dels alldeles en speciell betydelse. Där måste ligga någonting. Eftersom det hade inte funnits någon som helst svårighet att ha två olika ord för detta, för den allmänna betydelsen och för den där alldeles speciella. Hade inte funnits någon svårighet. Jo, det måste då betyda detta att här även uttryckes det sammanhang, den inre förbindelse mellan allt vad hela gudstjänsten är och bönen i speciell mening. På grekiska har detta nu översatts tefilla med prosevche och bedjandet är då prosevchestai. Och det är således när man i Nya testamentet på grekiska alltså möter detta ordet så man vet att det är en översättning idag ett hebreiskt ord. Att peka på ett intressant exempel på detta. Jag tycker det är åskådligt också, mycket åskådligt. Det berättas i Nya testamentet om att lärjungarna kommer till Jesus och säger lär oss att bedja. Så står det ju. Vi vill översätta. Lär oss att bedja. Då får ju också liksom Johannes döparen lärde sina lärjungar att bedja. Nu måste man ju även utan någon som helst kunskap om terminologi och sådant säga sig omedelbart det. Alltså när man inte har några kunskaper alls om detta
men är hemma i skriften och i det. Så som det skulle ju säga sig det att det är orimligt att tänka sig att lärarna inte kunde veta, att inte kunde ha rätt förrän de nu kom till Jesus och bara lärare att bedja. De var ju från barndomen, fromma människor, och hade varit med dem. Bönen spelade ju så stor roll. Israeliska fromheten, den har ju given ut den utav Gud, den israeliska gudstjänsten i det underbara. Vi skulle bli bete i dag i den morgon. Och till kväll riktigt många av dem förfyller detta Paulus bedjen och omlopp i 1911. Så att det kan ju inte uppenbart att det inte är det. Jag är en kund till Jesus och lämnar redan honom nära dem att bedja. Vi hade ju böner som var givna utav Gud själv. Till exempel psalmerna i en underbränd bok. Vad ligger då i denna lärjungens anhållan hos Jesus att han ska lära dem att bedja? Man skulle kunna säga det att det är en fråga om mycket enkel och vardaglig sak. Alltså, de vet vad bedjan är. Och de vet. Med böner som är givna av Herren själv enligt dem. Deras visshet. Inte sina egna påstånd, utan det är med. Utan det är böner som är givna utav Herren själv. Att orden och bedjan är givna för samtidigt i salmen. Jo, det hänför sig till den speciella, inskränkta användningen av detta ordet. Och det som det står, det som du ber om det att lära. Att man ska lära dem att cross-ev-ske. Det finns ju så många andra ord som man kanske inte ska. Så redan nu i parentes ska jag säga till exempel när Jesus säger bedjan. Och det ska givas i det själv inte denna process sker som användes utan det är lite betryckande. Vad som det sägs användes det är ett fel. Alltså att begära. Att be att så som ett barn ber om någonting som finns. Föräldrar, alltså bedja om någonting. Enkelt, alltså att be att få någonting. Men detta är till ett annat ord för det. Men här är det frågan om i speciell mening. Den bön som kallas för amidal som man går här. Ner till. Ja, det gör det nog. Det står ju för hela amidala. Lika med krossen sker, det står ju för. Amidala betyder stående. Denna, det var den bön som i det moment i gudstjänsten i och bland bönerna som bedes stående
och det var när lärjungarna således bed eller anhåller hos Jesus att han ska lära mig att bedja, så betyder det i realiteten detta att, eller så som Johannes döparen lärjungarna, att de ber om en bestämd formulering utav denna bön. Alltså den redan föreliggande speciella bönen som bedstående som heter Amida. Och som innehöll sin gammal vissa bestämda bönepunkter som den ju redan kanske kallas. I varje fall när vi gick i söndagsskolan och den nya skolan som heter bönepunkter. Det var vissa bestämda bönepunkter som vi ännu har kvar på sin den israeliska gudstjänsten. Men som således inte var formulerade. Nu kommer lärjungen och ber honom, säger till det, kan du inte, eller var snäll på och tala om för oss hur du vill formulera denna bön. Och då kommer detta när lärjungen har kortat formuleringen som vi har bevarat. Fader vår. Det är alltså Jesu egen formulering utav denna bedjande. Sitt föreliggande han idag. Och det var som sagt brännepunkten. Och det är inte bestämt nödvändigt hur många det ska vara. I den israeliska så hade de aderton. Och så skulle de köra 19 brännepunkten längre. Var 19. Och vi 19 satser, om man säger meningen. Vi hade en längre form och en kortare form med mindre. Det är att observera att samma sak finns i vårt nya testamentet. Vi har en längre form, den som är kort nog. Som vi använder med, men också har vi en kortare form. En kort form i brukes. Och det antyder således att det inte föreskriver och fixerar, utan vad vi däremot har, det är Jesu formulering utav denna brukan. Och att det är frågan om lönepunkter, särskilt saker som det är det som är. Nu kan man lägga märke till det. Den kallas således Amida, därför att man blir stående. Var stående. Alltså, Jesus formulerar den bön som sömnar sin gamla far stående. Och nu börjar den med Fader vår. Fader vår som är i himlen. Nu är det först klart detta, naturligtvis kan man veta i alla stämningar, men detta enskilda fallet är det verkligen således givet den gåvan att få veta den stående. Vi har en beträffande attityden eller ställningen, så har vi ju också detta att den börjar ju
vår Fader som är i himlen. Alltså, vad är det som människans inre riktar sig mot? Jo, det är mycket himmelska mot Herren själv som han kallar Fader, det som är så upplyftande. Och detta var ju ingenting nytt, psalmer, bekanta psalmer som ju visar detta, att man lyfter blicken, ansiktet mot himlen, vilket ju är naturligt, om man ställer fram det var som är himlen, så ska man väl som sagt många gånger inte titta ner i helvete. Kan man ska titta upp. Vi har ju i Johannes evangeliets 17 kapitel, där har vi ju Jesu första prästliga förbön. Det är ju, börjar ju så talar om Jesus och lyftande sina ögon ut mot himlen, sa han. Alltså denna bön stående på. Och sinnet och själen och anden delar den intiga människan. Lyfter sig upp till emot Fadern. Det är ju som är skit, detta ordet förekommer Fadern. När Jesus beder Fader så är han ju sonen. Men så får hans lärjungar använda samma sätt för att lyfta ögonen upp mot himlen och säga Fader.